Så, berätta, vad är dina intryck av den här bilen? Mina intryck är att lite nimmare, lite slankare, lite goare Touareg än tidigare. Den andra var rätt kraftfull och stor. Och nu när den kommer med hybrid också, det är väl det största intrycket idag. Jag trodde inte hybriden skulle komma redan, utan jag trodde den skulle helt enkelt komma 2012. Men nu kommer de, precis som Porsche, har sin Cayenne-hybrid som kommer folksvagen med i leken också. Och de andra konkurrenterna får helt enkelt skärpa sig så de kommer med. Och det roliga med Volkswagen här jämfört med BMW, det är att de lägger i sin Touareg lägger de in en diesel tillsammans med en något svagare motor, en 6A på 333 hästkrafter, istället för BMW som har rätt mycket pulver i sin och blir en väldigt dyr bil. Jag tror det här blir en mer överkomlig bil och den är bildskön också. Kommer den klara sig mot XC90? Det är liksom konkurrenter eller? XC90 anser jag är akterseglad i och med att det är en gammal bil, gammal konstruktion. Så jag får Volvo ha i bakfickan, men det kan komma en ny XC90 eller XC100 eller något sånt där. Men det dröjer nog. Så de har nog, i Sverige blir det här en farlig bil. Den kommer att hamna högt upp i SUV-toppen. Det är jag helt övertygad om.